vände mig här direkt till alla mina kollegor. Med patienter inom jaktlaget här. Och jägarna på Kronoberg, som jag säger då. Va? Jag tackar så mycket för den här gåvan, presenten. Som jag har fått, som ni har samlat ihop till. Och jag ska sätta den på plats nu. Jag är hemskt glad. Det är ju en älg, va? Och den ska stå här på vid köksaltanen. Så jag trycker ner den så här. Ni ser att där har vi han, va? Precis bredvid kaffekoppen då. Som en symbol kan man säga då. För min gärning. Ja, det är roligt att bli uppskattad på det här viset. Så att stort tack till er alla. Och vi ses ute på skogen, va?